Välkomna tillbaka till Perch Fight Lake X Edition och fortsättningen av dag 3. Hittills har gräset inte alls varit grönare på andra sidan och fisket har med det sagt varit väldigt svårt. Däremot är det Team Westin som trots det hittat störst och flesta abborrar så här långt och leder just nu dagen. Perch Fight arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom, ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leach, polariserande solglasögon för sportfiskare. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Ursut, safety and comfort for extreme conditions. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Hummingbird, simply, clearly, better. Minkota, fish for more. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Det är fruktansvärt rökt idag i Lake X. Ja. Vi ligger alltså tvåa på en fisk. Det säger lite om hur tufft alla har det. Och vårt område som vi var lite tveksamma på innan känns plötsligt ganska hett med tanke på att vi har fått några 29, du tappat en bättre fisk. Ja. Det får vi helt enkelt köra på här. Vi har ju inte att åka flacka omkring med de andra är ju liksom helt... Nej, vi tror på det här stället. Och det, alltså, det här berömda pannbenet, det måste fram nu. Nu ska du fram. Ja, vi måste bara fånga lite abborre. Men det verkar inte vara lättaste uppgiften idag. Så att jag tror nästan man får åka runt och kasta runt. Liksom. Springa på en abborre. Tror du att vi ska fiska blint mer än att vi ska in och liksom leta och hitta den riktigt rätta spotten? Man kanske kan börja leta upp någonting riktigt bra, om det går. Men det är ju inte säkert att det går liksom. Ja, jag vet inte. Vi får göra vårt bästa. Jag är väldigt villrådig, men jag tycker det är nya stället vi kom till nu. Vi letar av det, ser vad som händer. Yes. Här kommer vi kanske få något, jag vet inte. Det var inget... Det har inte gått jättebra för oss som ni har sett. Men efter lunch, vi måste ju hålla lite koll på hur det har gått för de andra. Och så får vi följa lite John, helt enkelt. Försöka apa efter de andra, om de har fått någon fisk. Jag tror inte att det har gått så bra för alla. Men någon lär ju ha hittat på fisken och då har ju de gjort något som inte vi har gjort. Jaha, Mogge. Eller ska vi säga till våra kära tittare, välkommen tillbaks. Efter våran lunch i alla fall. Efter vår lunch, yes. Och rapporten. Och som sagt, det är vi och två lag till. CVC och Söder som inte har fått fisk. Och vad är planen? Planen är, ni vet att vi satt och käkade, vi tog lite fisk som vakar. Vi ska kolla det. Hittar vi inget där, då kommer vi byta. Det här är ett system med, egentligen med tre sjöar som hänger ihop. Mm. Så vi gör en liten flyttning via lite trånga sund och lite elmotor. Och så försöker vi hitta något nytt. Vi bryter lite mönster helt enkelt. Ja, det gör vi. Åh, vad skönt det är att börja eftermiddagen med en sån här känsla. Dels helt fantastiskt. Tokslakt. Och vi har ändå liksom lite koll på varför vi har fått fiskarna här. Vilket skapar såklart bra förutsättningar för att också hitta andra platser att få fisk. Och sen den enorma faktorn att man får lite självförtroende. Nu ska vi hända där. Nu vi ska dra en sån här 12-30 vägar. Eller minst. Ja. Vad väger din då? Min väger 12.30, vad väger din? Min väger 13.70. Ja, okej. Okay. Så har vi lite bra fiska till Big Five också sen. Vad skumt det ser ut. Ja. Är det som en hinna med bait där, eller? Jag vet inte var det är. Om det är det. Det är det, ser du? Ganska skön rapporten då, eller hur? Mm. Faktiskt. Mycket bättre än vad jag trodde. Ja, det är ingen som hade slejat upp liksom 14.50 och... Ja, men precis. Då hade det blivit nervös på riktigt. Mm. Ska vi gripa efter halmstrån? Ja. Det är så vi jobbar nu. Mm. Se till när jag ska ankra bara. Ja, det är bara ankra. Vi tar allt nu. Jag tycker så kolla på högersidan kom det nu också. En jävla streck. Vad är det då? Bara skit, eller? Det är bra. Jag kan dra ett kast.
Det är ganska mycket fisk på den här kanten, känns det som, som simmar. Ja, men du såg ju här också, det var ju någonting. Liksom 2D grejer får vi ut. Fisk. De är här. Ja, fan, där ute är de. Jag ser dem också nu. Men det är också en liten. Fisken står väldigt djupt. Vi... Ja, den här är inte godkänt, men... Så där, ja. Det nappar i alla fall. Nappar i alla fall. Nej, men vi, alltså, vi fiskar lite djupare nu. Försöker inte fiska för djupt, så vi kastar ut och så fiskar vi i frivattnet typ ner till max 10 meter, ungefär 8 meter. Så man kan ju ibland ligga på vatten som är lite djupare, men du behöver inte fiska botten. Vi ser att de är lite aktiva och står runt 10 meter. Så då får man tajma. Ett tips är att kasta ut betena. Så kan man räkna beroende på vad man har för vikt på skallen. Men jag brukar räkna ungefär till, om jag känner 10 grammare brukar jag räkna ungefär 6-7 sekunder. Då vet jag att jag inte kommer för djupt ner. Och sen börjar jag jigga hem. Så att, ett tips. Kanske lite, kanske, nej, kanske kan vara 30. Ja, det är ju det jag säger, för fan. Åh, jävlar. Tappar den inte, allt kan ju vara viktigt absolut. Som helst. Åh, den här kan vara 30, kanske. Jo, det är bra. Romarikis! Sjukt viktigt. Det här är sjukt jättebra ju. Högg det här på en hula sticks från Simon. Fiskad på botten här, precis utanför ett stenparti. På mjukbotten utanför ett stenparti. Stod och tryckte på botten. Ska vi se vad den väger. Snyggt jobbat, grabbar, och en enormt viktig fisk. Inte bara för resultatet, utan också för självförtroendet. Kolla, det är 2 skarper. Ja, det är ett litet skarpe, så stort skarpe. Ja. Här. Så det går på så mycket gammal häft vid Skarpberg i oktober. Där står alltid abborren. I promise you we will find the fish very close to the mountain. Är det kantareller där? Är det klykan eller? Är det en björk? Ja. Det kommer vara fisk här. Det måste vara fisk här. Nu Adam, nu är det bara att hålla i. Håll i grejerna. Nu jävlar. Nu ska de få. Det är jättefin struktur till höger där. Ja. Den där är godkänd. Den där är över 30. Fy fan vad nice. Är det här de har parkerat alltså? Fan vad... Hurra! Vad fet den var. Ja, riktigt litet buksvin. Jättefina färger. Väldigt värmländska färger på alltså så här abborrarna. Så här ser de ut i den här stan. Stadssjön också. Ja, jättefin. Han har haft påhälsning av en gädda, ser jag. Snyggt, Adam. En abborre. Tog upp det här grunt. Jag rapporterar med våran abborre. Gör det. David. Det är dags för ett hemligt vapen. Agent E. Det här är ingenting som man använder om det inte är kritiskt. En pytteliten jigg med en stjärt som paddlar vid minsta lilla beröring. Det här är när man måste gå... Det är ett grodyngel som singlar ner i vattnet. Ja, det här är när man behöver gå riktigt undercover. Då är det agent E som gäller, som nu. License to catch. License to catch. Nu blir det den första borren här för mig, känner jag. Idag. Som är legal. Tror vi på... Nej, jag tror vi drar. Ja. Garantera. Raka spåret eller vill du stanna vid enda stället där vi var i fisk? Eller 2 Nej. Ställen har vi varit i fisk. Men det kanske inte ens är värt det. Nej, jag tror inte det. Raka spåret. Raka spåret. Det är svårt, Jonte. Ja. Ja, det är svårt. Det är svårt. Så här svårt. Tänk om man hade fått en krona varje gång man sagt så. Så här svårt trodde jag inte skulle vara. Ja.
Men det är svårt. Och sen en krona för fin struktur. Mm. Det ser bra ut. Ja, det är dagens motto, Lake X. Jäklar, vilken fin struktur. Jag ska skaffa. Jag skulle så jävla gärna vilja se en sån här 1600, liksom. Sån här riktig jävla skogsaborre. Värmländsk guld. Ja, helt så här mörk och hög som ett hus. Nej, vi glider runt lite som vi har gjort hela förmiddagen. Men vi fiskar lite mer. Vi gör lite mer stickprover och kastar ut. Men det är svårt. Hela sjön är fylld av sten. Mycket ställen som ser precis likadana ut. Enda stället egentligen där vi hade lite kontakter på fisk, det var ju det stället där Danne har förmodligen varit då. Där var det lite betesfisk och det var lite grenar och det på botten. De här stenstrukturerna verkar inte hålla fisk på det sättet som vi tror. Far och son, vad gör du? Vad driver du med? Jag tror att man ska kanske dra på en liten kräftrackare på den här nedden istället. Eller jag tänkte göra det. Giliumis NRX Nedrig Rod. Det är det känsligaste nedspöet jag någonsin har testat. Det är 6'10" långt och kastar ungefär upp till 10 gram. Och har helt vansinnig känsla. För att få absolut den mest balanserade och lätta kombon så har jag sett på en Xsense på den här. Och jag har faktiskt en 3000, vilket många kanske tycker är en stor rulle, men det handlar om balans i grejerna och om inte det här är balans så heter jag Pelle Svanslös. Ja. Känns bättre va? Nej, jag vet inte. Vad bra knarr. Den här tog högre upp i vattnet i alla fall. Det är bra knarr. Du får skrika nu, Mark. Ja, jag ska. Ja, men om du vill ha hård. Jaha. Ja, men det går bra. Ja, håver. Utan. Åh, den är bättre. Den är bättre. Den är fin. Den är fin. Den är riktigt fin. Det är dagens största utav. Snyggt, gubben. Den här tog högt upp i vattnet. Kolla Pelle, det är flera. Kasta. Det är jättemånga uthögar. Oj. Högt upp i vattnet. Det är kilo plus där, alltså. Det är en 45 eller något. Nej, kanske inte. 43 kanske. 1060. Grymt. Kilos. Bra, gubben. Tack. Jävla king. Tack, jättefin. Fan, de där kom strykande, men de simmade, de var så jävla... Ja, men jag kastade långt upp mot grundet. Alltså. Ja, du fick du ut dem. Den tog långt, riktigt långt utkastet tog den. Ja, det var så? Ja, och högt upp i vattnet. Så de andra kom med såklart? De kom med och det är därför de sitter spessig. Ja. Nu snackar vi abborre. 1060 gram välmatad fisk ger en bra push i tabellen. Kikar vi scoreboard är Westin fortfarande i topp, men med den här fisken smyger sig Shimano på. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our webshops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprilad.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de. And if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Någonting som jag kan tipsa er där ute om när ni fiskar i liksom sjöar med mycket sten och så sätt. Så ha alltid med ett krokbryna och vässa krokarna. Så ni ser till att ha extremt vassa krokar till era drömfiskar helt enkelt. Då stenar och annat bös på botten gör att kroken försämras. Och med ett krokbryne så får du tillbaka kvaliteten. Och dagar som denna då när det är få hugg och varje fisk räknas. Då är det extremt viktigt att vi har en vass krok som krokar bra. Och gör att vi tar hem detta årets pärs. Det här känns lite som det där fenomenet på kusten.
Man kastar på stället första kastet fisk. Ja. Sen får man ingenting, så byter man ett bete. Första kastet fisk och sen slutar det direkt igen. Det är så det har varit där. Jag glider runt, ankring, första kastet, fisk. Ja. Sen ingen mer. Det är ju inte så att man prickar den enda aktiva fisken i det området. Nej, det kan inte vara så. Nej, det är helt orimligt. Så det kan vara värt att faktiskt köra över det med en helt annan metod. Ja, det är faktiskt inte så jävla dumt. Det står fler än fyra fiskar där, det är jag helt säker på. Ja. Det är det jäkla abborrbeteendet. Jag är så trött på det. Jag förstår inte hur de resonerar. Nej. Allt som vi gör är bara lalla, bror. Vi går upp, vi går ner, vi är snabba skor. Okej, jag ska göra en chansning här in i pottan. Mm. Tror du att det är en potta där? 6 meter djup. Ja, men det kan vara en potta här. Här, här står all betesfisk samlat där inne. Platbotten. Vi stannade aldrig vid det riktiga skarpberget här ute. Det var ju lite bait där, men inte ja, mycket. Nej. Vi bara åkte förbi. Ja. Jag kan tänka mig att fiska där. Jag kan också tänka mig att ta några kast där i alla fall. Bara testa. Jag vill fiska nära den här kanten igen nu. Jag startar och kör lite, Adam. Eller? Men du vill inte piska av den där lilla toppen då? Vad sa du? Piska av den lilla kanten där framme. Tänk om vi får en 7 hektos nu. Ja, en 12. 12 hektos. Ja. Vart? Får vi ringa någon, tror jag. Där har vi en abborre, varför det? Nej, var det hoven? Jag sitter fast. Till höger, släpp då. Det här är en fin abborre. Vad sa du? Här. Kommer. Vad bra. Så är det. Att jag stod på mig. Att jag stod på mig. Ta. Ja. Kolla vilka färger det är med på mig. Abborrarna. Önskar ju att ni får se en 1 kilos kluns i de här valörerna. Piglet 12 cm i Aurora. Igen? Jag kommer inte fiska med någonting annat idag. Kul med abborrar. Framförallt efter en dag man inte har fått några abborrar. Jag vet inte vad vi ska göra, David. Jag tror typ på att åka tillbaka och köra våra grinnor och kanter och hoppas på att vi springer på fisk där. Ja, hittills känns det som vi hade fått mer abborre än vi hade metat med majs. Jag tror också på den nivån. Ja, men det här var inte... Jag tycker det är bra att vi prövar. Det är bra att vi är kreativa, men... Att fiska in här i den här grunda tarmen, det var inte grejen helt enkelt. Nej, det var ingen kioskvältare. En utterjävel är det. Vi har tagit in expertisråd. Det är han som har dragit upp alla abborrar. Vad är en pytteliten abborre? En persid? Ja, det är en jätteliten persid. Inte men... nej. Oj, jävlar. Oj. Så liten. Men det var på samma ställe nästan där vi fick den andra persiden förut idag. Jag nöjer mig med de här små. Förra gången du fick en sån där så slängde jag ut och fick en okej abborre. Så nu gör vi så igen. Väldigt, väldigt liten persid där. Väldigt fin. Hej då, vän. Får vi se. Det verkar stå fisk i det här hålet här ändå. Men om det där inte var den stora, David. Den här var störst. Störst i gänget. Vad fan, har jag fisk eller? Vad säger du? Du har fisk ju. Ja, vad bra, David. Oj! det ska göras långa spinstopp här då. Det där var helt sjukt. Jag har ju fisk ju. Ja, men... Jag bara, har jag fisk här, eller? Jag är så stelfrusen och bara, slut. Men det, jag tror att det här är ett bra ställe vi är på nu alltså. Fan vad kul, en ärrad krigare alltså. Ja, det var en sån här jag brände. Yes, en fin abborre bra, alltså. Bra David, nu är vi på dem på spåren. 9 hektar plus, 910 gram. Ett hekt. Härligt alltså. Ett hekt, ett hugg menar jag, och en riktigt fin fisk. Ja, grymt alltså.
Jag tycker vi vänder in dit och kollar den här kanten här inne igen, som vi bara stressade förbi. Ja. Ska vi inte kolla det hålet där då? Eller? Du skiter i det. Jag ser det. Jag har fan inte det på kartan där. Och det sista där då? Ja, det är sådana hål där då. Tänk om det är fyllt, om den är packad. Mm. Ja, men det är det enda som finns där. Ja. Det kan ju vara lite hett om det är det enda som finns. Jag tog det. Ja. Helt sjukt. Jädda. Ja, men du ser, går vi på fisk, då ja, hittar de ju igen. Vi tar dem ju då. Ja. Good job. Thank you. Good sighting. Vill du ha en tång? Nej, det är lugnt tror jag. Det var lite coolt. Vi såg ett eko på sidescan. Och så tänkte jag, det kan vara en borre. Och kastade ut, men ja, det var en jädda. Jädda. Vi borde vara med i Pike Fight. Nu ser jag, här sticker den ner sen. Ser du, där är han, där är skuggan. Fisk. Ja, det här är abborre tror jag. Skakar som en borre. Va? Skakar som en borre. Äntligen, alltså. Ja, det är en borre. Det är en stor borre. Det är en stor borre. Yes! Fan, vad schysst! Jävla kung du är. Ankra där, för fan. Där. Åh, scoutchaden är helt borta. Ja. Äntligen fick vi en nice. Kul. Snyggt. Ja, vilken snygg. Vad rund och fin det var. Va? Ja. Version 1 i stolen blik. Den här är ju grym, alltså. Den har räddat oss många gånger. Så fick vi den här. Nu skulle vi bara ha tre till. Det där kom från ingenstans. Men vi flyttade till ett område här med... Oh, så vi hade lite mer betesfisk. Och så såg man lite plopp i ytan här. Och, men vi ser inte direkt någon betesfisk. Åh! Oh, var det fisk? Jag vet inte vad det där var alltså. Och så kastade vi in. Fick vi en. Ja, det är en hygglig fisk i alla fall. Men det där var ingen snack alltså i hugget. Nej. Och såg du, jiggen syndes inte. Det var ju bara tapsen som stack ut. Bra fisk, Söders. Nu har grabbarna vaknat och vi vet alla vad det här kan innebära. Kikar vi tabellen igen är det nu fler team som är med i matchen. Fortfarande Westin i topp med Shimano tätt bakom medan övriga team äntligen börjar hitta fisk. Fisk. Bra, Mogge. Men, ja. Är han liten? Nej, det känns helt okej, men det är... Jag säger tveksam till att det är en abborre, men det kanske det... Nej. Yes. Nej, det är nog fast en abborre. Så länge sedan jag drillade fisk så jag vet knappt hur... Ja, det var inte riktigt det man hade velat haft. Alltså. Så kan det gå. Olycksfall i arbetet. Både för mig och gäddan. Tack och hej. Jaha, okej. Den där gäddan, det var inte tanken att den skulle klippa. Men den klippte en nyhet, en ripping blade. Vibrationsbete. Vibrationsbeten i sig är ju ingen nyhet. Men det här är en nyhet från Rapala. Plastkropp med metall... Ja, eller metallkropp med en bulkig plastdel kan man säga. Som, den här börjar vibrera... direkt i droppet, så att det är fördelen med den. Den är helt tyst, inga rasselkulor eller någonting, ibland är det riktigt bra. Vi får se om abborrarna vill ha den. Det här var typ tredje kastet eller något med den, och då klippte den gädda i alla fall. Så att vi får väl se om borrarna vill. Nej, det är någon sjö som han. Fisk. Det var sånt helvete. Är det abborre? Ja, det är det. Åh, fy fan vad bra. Det är en borst. Det var när jag bytte över till standing alltså. Oj, oj, oj. Fan vad gött. Ka-ting. Fan vad gött. Åh. Oh. Nice, nice, nice. Herregud vad gött. Thank you.
se. Första fisken efter lunch. Det har varit riktigt, riktigt svårt nu. Inga hugg eller någonting. Vi har letat runt lite på olika ställen. Men nu åkte vi tillbaka till samma spot som levererade innan. Och det small på. Tar vi några till. Den är liksom inte tung, men den skakar inte som de där. Micromachines. Jo, den är större än 300. Det är den absolut. Jo, den är fin. Den är fin. Bra, Mark! Där har du den. Bra. 6-6 i alla fall. Åh, det är frågan om du hade med en till där. Nej, jag tror inte det. Nej, den var smal den här. Den är inte så tung. Den var lång och smal. Den här tog precis ovanför skravlet. På utkast. Ja. Vikt 660. 660. Samma. Bete. J-flash. Det är fantastiskt roligt alltså. Fantastiskt roligt att fiska. Hopp. Grymt, Mark. Jag har fan inte haft en kontakt på länge nu, Mark. Med min den här. Nej. Så de tar, jag har inte haft mycket heller, men det är långt utkasta liksom. Ja. Men det är just det med det här spöet, man landar ju allting. Mm. Ja. Får man bara, sätter man kroken så landar man allt alltså. Vi måste gå in på storfisk för att Big Five-en ligger vi ju inte jättebra till i. Nej, alltså, vi gör någonting som de andra lagen inte gör. Vi går ju the extra mile. Alltså, vi går ju in i kaklet. Vi är beredda att offra våra grejer. Mm. För ett par 3 hektar så här. Jag tar bara ett kast. Skarpberget, det kanske finns fisk där inne. Jag har ingen aning. Jag vet inte. Pluppade framför båten. Pluppade? Mm, det är pluppat. Now I wait for the bait to go down to the bottom. Then it will bounce on the bottom. And it will bounce and on the bottom. And then... Oh, jävlar, har den. Du, Adam, det är fan precis utanför Skarpberget. Det här är en bra borre. Vid Skarpberget, Adam. Jag kastar på Skarpberget på grundknabben. Då kom den. Så mycket jävla ord. Skarpberget, grundknabben. Den är en grön abborre. Den här är den största. Den är en fin abborre. Mm. Längst in vid berget, Högan. Hoppa förbi då, på något sätt. Fan, jag kan inte, det är en massa spön och skit. Ja. Det här är siklöjeätare ju, kolla. Han har tagit det som ett munspel. Han högg vid ett skarpberg. Ett tjat om skarpberg hela tiden. Här ser ni en 610 gram stor abborre. Nu ska han få simma tillbaka till sina kompisar. Nu ska vi ta ännu fler. Gud vad fin han var. Oj, han är lite ivrig att få komma. Ja, titta. Nu fick du nys på vattnet, va? Hej då! Så jag har 2 spön att fiska med nu. Det är ju hett. Svanspasta. Ja. Nej, han släppte. Fy, vilket jävla hugg. Oh, vilket hugg det var. Ja, en till. Nu. De är uppe på grundknabben nu. Den här är bättre. Den är stonkers. Ja. Snyggt, Jonkas. Ja, vad han håller på. Ja, det är en fin... Nej, vad fan händer? Han så du, veven börjar gå bakåt. Det bara... Det händer så mycket skumt med det. Ja, den där var ju fin den också. Nej, det var den inte. Men den var godkänd. Ja, men den är fin. Alla abborrar är fina. Ja. Ha. Piglet 12. Aurora igen. That's the go-to-bete idag. Aha. Utanför Skarpberget. Här har vi en som inte riktigt håller måttet. Jo, den höll måttet. 470 gram. Det är klart den höll med. Jo, men inte för att vinna den här dagen, tror jag inte. Nej. Men vi är något på spåren i alla fall.
Ja, nu när vi fick den där sista så känns det väl lite bättre också. Eftersom det inte bara var en fisk, känns som att det kan vara fullständig tur. Att man bara sprang in i en abborre som var helt vilsekommen. Men har man fått två, dessutom tappat ändå, är det väl någon form av mönster ändå. Ja, sen är det inte så superställe för det, men här har vi ändå haft lite fiskkontakt liksom. Jag tror också, jag tror att det är bara att ligga kvar och... Och sätta sig i botten. Och riktigt stora abborre där i så fall. Försöka fånga fler. Det kommer David, vi kommer ta dem. Mm. Jag tror det. Ja, det här blir kanske ingen episod man kommer titta om. Man får se. Va? Eller vad tror du? Tror du inte? Nej. Ja, det här var fan med hästväg alltså. Det var riktigt, riktigt dåligt bara. Skratta eller gråta? Ah, fy fan. Du, Morgan, ta mig härifrån. Ah, jävla. Såg du på huvudtjejsen, ja. Men jag tycker var med då. Men du känner ut tänderna? Ja, det är jävla tyvärr. Åh, vad han ska köra med mig. Den är fin. Den sitter perfekt krokad, så det är lugnt. Jag tar den här bak. Det här kommer att bli en fin ändå. Jag hoppades in i det sista att det skulle komma upp en sån där stor abborre. Den här har ju varit grymt när det är lite så här mulet väder. Och neon wakasagi är en färg som man fiskar ruggigt bra. Och sen har vi klassiska stolen blik version 1 med lite glitter i. Och så flera olika motorroll färger. Åh, gäddafton alltså. Där. Nu va? Nu är det borre eller? Ja, det är borre. Jag kastar efter den där borren. Ja, gäller. Det här är bättre borre va? Ja, men nej, den är kanske är godkänd. Men det är nabborre i alla fall, det är det. Ja, bra. Nice. Ooh. Snyggt. 360 gram. Wow. 260? 3. Oh, shit. Nu är vi på dem. Nu är de på spåren, ja, eller hur? Nu tar vi, fyller vi pappret bara. Nu kommer vi ta ett gäng. Nu lägger vi tillbaka den där lilla killen. Får vi se. Yes! Bra. Ja. Ja, men nu tar vi ett par till. Jag hoppas det kan rassla på lite här, men det känns... Jättetrevligt hugg. Var det? Var det så här? Ja. Dunk! Tiden tickar på och det är inte alls många timmar kvar nu. Däremot vet vi att det sista ljuset kan vara avgörande och det krävs inte överdrivet mycket för att plocka placeringar i tabellen just nu. Fan, vi kan inte ha den där 350 kvar på pappret alltså. Nej. Men vi har så flera stycken fina annars. Annars är det 7, 7, 7 och en 6a. Mm. Vi är ju rätt fint snitt liksom. Det är den där jävla tvärgen. Men hellre fullt papper än inget, men den ska väck. Fan då, vad ledsen jag blir när man fastnar längst ut, för linan ligger som båge, ja. Så att det är så här, det känns det är som ju det inte stumt liksom. Åh oh, jävlar, pre-räcker den där Ludde. Ja, han kastade utan att öppna bygeln. Nu är det sent på dagen. Jag sitter i botten och du kastar upp den öppna bygeln. Nu är det fan hela och halvan som är ute och fiskar abborre. Ska vi stå här och kasta ut av? Oh, vilket hugg! Vilket, nej! Det där var en gädda, det måste ha varit en gädda. Vilket, ja det där var, jag tappas nästan spö. Det var helt sjukt. Jäklar, det måste ha varit en gädda. Var det där en abborre då? Ja, jag vet inte fan. Helskotta. Fick du med hugget eller? Jäklar. Vet du, jag spöt bara flätt iväg. Det där var sjukt var det. Nerverna i en liten påse alltså. Ja.
trehektos som bara... Nej, det där var inte en trehektos. Fy fasen, den var tung när jag kände på den. Bara... Nej, men ja, där har vi. Härligt. Fin var det. Vad fan är hoven? De är här. Ja. Om det, ja, det måste fan vara borre. Jävlar vad den tog på droppet, är det? Och den där är en borre. Jävlar vad han stonkar. Ja. Nu har vi det här, Adam. Ja, så lugn och fin. Ja, den är fin. Bra! Snyggt! Snyggt! Jävlar, vilken den där mörker... Är fan, den vilken, 47 eller något ju. Vilken mörkerkrigare alltså. Den var... Fisk. Jag tror på att döda Jonas också. Kolla, skönt. Stok mörsat auroran. 12 centimeters jigg sent på hösten på en grundplatå. Fan vad bra. Det var ingen som hade tagit någon sån stor innan lunch, va? Nej, det stämmer. Sjukt nice, en 860 grammare och betet som verkligen har visat sig helt supergiftig. Oumbärlig för lagbildningen, det är ju piglet tjäd 12 cm i Aurora. Stora drag, stora abborrar. Säg Jonas. Sjukt bra bete. Nice. Fem fisk på pappret. Nu ska vi uppgradera våra mindre. Undrar om man ska ta en kräfta, för den där var en riktig kräftätare. Alltså, why not? Typ Batman. Problemet är att det gör inte mycket väsen av sig. Men... jag skulle vilja ha lite mer koncentration av borrar. Alltså en väldigt positiv grej med att vara ute och fiska så här på en veckodag, det är att man missar skolan i mitt fall. Jag har liksom missat en svenska lektion, sjukt tråkigt. En mattelektion, sjukt tråkigt. Och en engelska lektion, också sjukt tråkigt. Då får jag vara ute och fiska här och det är, tycker jag, sjukt roligt. Nu tyvärr idag så har det ju varit svårt så in i bomben att få fisk. Men det är ändå bra mycket roligare än att sitta i skolbänken. Mm. Och vi får väl förtydliga också att trots att David är så negativ till skolan så är han en riktig mönsterelev. Ja, jag sköter mig. Precis, och det är viktigt. Är det hov? Nice! Det här måste vara en godkänd persin. Ja, det är ju en persin. En liten härlig fluviatilis. Det här var ju inte dåligt, David. Asså, yes! Har ni sett vad fin den var? Grannaränder. Fantastisk fisk. 38. Yes, alltså, yes! Där var det till. 380 gram. Här snackar jag abborren. Sent ska syndaren vakna. Och så är det, även fast klockan är 11:45. Det är aldrig för sent att göra förändringar i sitt liv. Till exempel fånga dagens första abborre. Nu är det ett helt annat team som står här framme. Nu glödheta. Titta på David, så glad han är. Nu bara regnade drag över sjön här. Oh, vad nära det var att jag hade hugg där. Var det? Nej, det var inte alls hugg. Jag var bara taggad. Kolla vad bitig jag är nu. Fisk under båten. Jag är där. Kan vara lugn. Kolla inåt, vilket jävla stim. Hörru. Det där är fan farligt. På riktigt. Alltså. Där är grunt. Där är grunt alltså. Vilken jävla... Det var fan lite mer än en halv meter där, ska vi säga. Kolla på våran skärm, vad han körde över. Värsta jävla grundpartiet. Nu är det säkert vis. Bättre? Ja. Är det så? Ja. På? Ned? Nej, tjad. Bättre än 340 så är vi så jävla lyckliga. Mm, det är bättre än 340. Var med och kastar du. Ja, ja. Oh, den här är stor. Ja, jag har mitt långt ut. Den här är stor. Ja, men kan du hova själv eller? Ja, den är jättestor. Det är, typ, det är en av dagens större. Jättelång. Ja! Jättelång. Kasta du.
i gommen. Fy fan vad viktigt, Pelle. Fy fan vad viktigt. För fan. Jävla uppgradering från 300. Åh, den är krigat för. Oh, vilken fining. Typ 42 liksom, 43, ja, ja, men jättefin. Ja. Jättefin. Mm. Det är en sån här dag alltså. Ja, ah, inte kylen. Nej. En jätteuppgradering för oss. Börjar vi hov eller? Ja, den där. Nej, jag tror inte det. Ja, ja, fisk. Ja, den är 500 är ju nu. Ja, det kanske kan vara den här så. Jo, ja. Jo, det kan den vara. Det kan den vara. Nu får du ta den så får jag fiska. Ja, nu kör vi, Pelle. Men du måste rapportera först. Mm, vi gör det. Innan Pelle ens han får i sin fisk här så krokade jag en schysst abborre till här. Så nu är det hett. Nu ska vi göra snabba vägningar och mätningar så kommer vi igång och fiskar igen. Den här är stor också alltså. Den är det. Ja fan, 0,93 är den här också. Va? Den är som jävla grov den här. No, så den är lika exakt samma? Ja. Kolla kistan på den här alltså. Oh. Så 930 på den också. Ja. Bete. Jävlar. Nej, det blev inget för mig på sista kastet den här gången. Inte för mig heller tyvärr. Men vet ni vad? Jag är lika glad ändå. Så nu tar vi rapport och så ser vi hur det här har gått. Yes. Ah, äntligen är det över. Åh, fy fan, vilken seg då. Alltså, det här var ingen bra dag. Det här var ingen lätt dag. Bra jobbat. Ja, fy fan, bra jobbat. Va? Vi får ta nya tag imorgon. När det är så här svåra vatten, det är så viktigt att hamna på ett ställe som är bra. Då ser man ju som Danne som glider upp och plockar bra med fisk. Klockan här dagen, men vi vet ju inte. Nej. De kan ju hitta någonting där uppe. Ja. Som det har ju hänt förr att man bara, va? Ja, och så har man ökat takten. Det är slut. Det är slut, Mark. Vi har kämpat på. Det har vi gjort. Alltså det dimma i morse, kallt, ruggigt. Jag vet inte vad vi ska. Det kändes bara som att vi höll våran plan och det får vi vara nöjda med. Åh, fy fan, den här ser ut som att den har varit i någon. Skål. Bra krigat. Ja, detsamma. Fy fan. Fartfyllt avslut, otroligt bra fiskat av Pelle och Mark. En total omkörning och magiskt resultat som ger Shimano 6 poäng idag. Oh, Shimano har fan fiskat upp sig. Jävla vad de har hittat fisken. Shimano? Ja, Shimano. Fy fasen. Coolt. Ja, det blir grymt fiskat. Westin blir nedknuffade till en andra plats men vinner ändå 5 viktiga poäng. CVC gör en fin upphämtning nu på eftermiddagen och plockar en välförtjänt tredje plats. Övriga team slutar i ordning, ABU, Söders och Rappala. Vi tog det, gubben. Vi tog det. Fy fan, vilket krig. Vi är bäst i hela världen. Säg inte så, så kommer vi ner på jorden. Nej, nej, för fan. Jag skojar bara. Det kom 2 i alla fall. En andra plats är godtagbart med de här förhållanden som har varit. Ja, CVC har ju fiskat upp jättebra också. Ja, vi kom 3 på 2770. ABU. Alltså det är ju egentligen perfekt för att nu kastas de om så pass mycket. Ja, 4000. Och så är vi 4 då. Ja! Yeah! Vi är inte sist. Ja. Yeah. Och sen har vi Söders då, 5, 1090 gram. Ja, det här blir en öppen historia inför final day. Ja, verkligen. Mm. Vi är de enda utan fisk. Ja, ja men det är ju... Det har varit hårt. Men jäklar, det är ju, alltså, några har ju fiskat riktigt bra på eftermiddagen. Ja, det har de. Ja, snyggt. Bra jobbat. Jättebra jobbat. Vi får åka hem, ladda batterierna, värma oss lite och support imorgon igen, sista dagen. Absolut.
Med en dag kvar att fiska ser tabellens total ut så här. Men innan vi sticker så har vi väl ett kuvert att få till handa. Ja, jag är rädd för det. Det här är alltid läskigt. Jaha, sista vattnet. Sista vattnet, Perch Fights 2024. Nu ska vi Lake se här. X. Finalen av Perch Fight går av stapeln i en stor och djup sjö med ett maxdjup på 34 meter. Och en yta på 32 kvadratkilometer finns det gott om platser att fiska på. Här har ni chansen att putsa er Big Five rejält. Sjön är känd för sitt bestånd, för sitt bestånd av riktigt stora abborrar. Längder över 40 cm är vanliga och det simmar även exemplar av 50 cm abborrar i sjön. Sjön har ett gott bestånd av cyklöja och ett tips kan därför vara att fiska pelagiskt. Ja, det här ser ju verkligen spännande ut. Den här sjön är svår. Den är riktigt jäkla svår alltså. Det kommer bli en spännande morgondag. Väldigt spännande morgondag. Glöm inte om att alla produkter i Perch Fight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se.